Lite kort bara, tack för att ni kom. Jag ska lämna ordet till Anna och Stefan. Och så ska Stefan ska prata lite inför den här förstamajen. Jag ska ställa frågor om det. Jag ska också presentera ett förslag från vår motion. Jag kommer att dela ut ett litet material om det. Själva talet som man håller på i platsen, det kommer jag dela ut där ute. Det finns också på sap.se att tanka ner sen. Goda. Och så vill jag hälsa er alla hjärtligt välkomna till det här fantastiska första maj-vädret och ett underbart första maj-firande. Jättevälkomna till våra Stefan. Det är oerhört stort och glad över att du har valt att komma till Göteborg och första maj-tala. Och du har ju beställt bra med oss. Det känns jättekul och jag ser väldigt mycket fram emot att höra dig tala om detta. Högtidsstund för alla som står på Västsverige. Tack så mycket Anna, och jag kan säga att för mig känns det väldigt speciellt att få tala i Göteborg på Götaplatsen 1 maj. Jag kommer säga det lite också, jag har sagt det förut, att det är inte bara en gång som man har gått eller stått på Avenyn och så har man sneglat uppåt där och tänkt att det är nog något alldeles speciellt att få tala på 1 maj i Göteborg, och nu ska jag faktiskt få den möjligheten. Så det känns mycket, mycket bra för mig. Talet kommer att handla om, jag tänkte säga någonting kort om talet och sen som en del av det, avslutning, berätta om ett konkret förslag som vi vill presentera idag som har med näringspolitik att göra. Men talet handlar mycket om att med rätt politik så går det att göra mycket, och jag tar min utgångspunkt i den kris som vi upplevde 2008-2009 när jag inte minst tillbringade mycket tid här i Göteborg. Och kunde konstatera att tusentals människor fick gå ut i arbetslöshet, och jag vet att det var till stor del onödan. Jag ska återkomma till det. Vi talar om vägen framåt framförallt. Vägen framåt för socialdemokratisk politik, det är exempelvis jämställdhet. Att män och kvinnor måste ges samma möjligheter på arbetsplatserna, i arbetslivet och på ledande positioner. Vi talar om vår jobbpolitik som vi håller på att utveckla, som vi kommer att utveckla i flera steg vart efter successivt. Som tar sin utgångspunkt i starka offentliga finanser. För oss innebär det dock något mer än att hålla plus och minus i balans. Det är viktigt i sig, men det krävs mer enligt vår uppfattning, och det är exempelvis att tydliggöra att den ekonomiska politiken måste också leda till full sysselsättning. Så det handlar också om att se till att vi har igång investeringarna och underhållet av vår infrastruktur. Det är ett sätt för oss att addera till ekonomiska politiken. Vi pratar om, det är den första fundamentet till vår jobbpolitik, offentliga finanser. Det andra, det är vad vi kallar för en riktig innovations- och näringspolitik. Och den har ju till syfte att höja efterfrågan på arbetskraften, för att det spelar ingen roll hur mycket vi utbildar eller ställer om arbetskraft. Fler måste efterfråga arbetskraft, och det är det som näringspolitiken ska syfta till naturligtvis. För oss är det innovationsfrågor, att se till att vi hela tiden utvecklar de allra senaste varorna, produkter, tjänster, att vi ligger på topp när det gäller produktionsprocessen så att vi klarar den internationella konkurrensen. Och den tredje ingrediensen förutom de här två, det är då utbildning och omställningsmöjligheter så att människor faktiskt har möjlighet att ta de jobb som finns. Vi vet att det redan nu idag är så att företag har problem att få tag i rätt utbildad arbetskraft. Och det är naturligtvis ett vansinne när vi har så många gående arbetslösa. Jag kommer också att säga någonting om det internationella naturligtvis. Jag har under min fackliga tid haft mycket internationella kontakter, rest över hela världen, tagit del av rätt mycket elände kan man säga, lyssnat till och sett mycket elände, och det har sagt djupa spår i mig. Det där vill jag prata om därför att det kräver att Sverige är väldigt, väldigt på och aktiv i den internationella politiken. Jag tycker att Sverige ska höras mer i de internationella frågorna. Jag kommer att räkna upp en del sådana. Och inte minst stryka under att det fackliga och det politiska arbetet fortfarande naturligtvis gör skillnad. Kommer säga något speciellt om Vitryssland, Palestina och Syrien. Och sen så avslutningsvis helt enkelt hur vi fortsätter att utveckla, som jag sa, politiken. Jag får hela tiden frågan, när kommer det nya, när kommer det nya? Ja, det kommer att komma successivt. Det fungerar inte i Socialdemokraterna så att man väljer en ny partiledare och så säger någon vecka efter så kommer en helt ny politik. Vi fungerar som en folkrörelse.
Och då är det så att då utvecklar man politiken hela tiden. Och det är det som jag är satt att leda i partiet, att bland annat att göra, så vi kommer att göra det. Inte minst Anna är aktiv i det jobbet när det gäller också hur vi ska utveckla strategier mot barnfattigdom. När det gäller då det här förslaget som vi lägger idag, preciserar lite mer idag, så är det att under en socialdemokratisk regering, får vi en socialdemokratisk regering 2014, så kommer den att tillsätta ett innovationspolitiskt råd. Det rådet ska ledas av statsministern. Och det gör vi därför att vi måste ha en tydlig politisk koordination utav vårt innovationsarbete. Just som jag sa, för att se till att vi får fler varor och tjänster som gör att vi ligger absolut i framkant. Nya företag, växande företag, för det är det som avgör om vi ska kunna efterfråga arbetskraft. Det här rådet kan inte ordna, så att säga, praktiskt sitta i Stockholm och ordna allting, men rådet ska koordinera politiken så att statsministern och ett antal ministrar tillsammans med näringslivsföreträdare, tillsammans med fackliga organisationer, akademin, andra ska samordna politiken. Vad är det vi behöver göra för att se till att få fler företag, fler arbeten i Sverige? Det handlar naturligtvis om forskningspolitik, det handlar också om utbildningspolitik. Det kan handla om produktionsprocesser. Den här regeringen la ner, det första de gjorde, la ner Arbetslivsinstitutet. Vi behöver ha något liknande för att hela tiden ligga framkant och vara den absolut effektivaste produktionen. Så där är det en tydlig samverkan. Vi har tittat på några andra länder som liknande. Finland har ett liknande och Holland har något sånt där. Sydkorea, Taiwan också något liknande upplägg. Det är viktigt för oss att få till en nationell samordning med en nationell innovationsstrategi. Den ska följas upp av utomstående kontinuerligt och sen ska den leda till att vi stöder utveckling ute i landet, regionalt och lokalt. Det är där krafterna finns, det är där riskkapitalet måste finnas och där kompetensen måste finnas för hur vi tar oss framåt. Så där är det förslag som vi presenterar idag, som vi kommer att utveckla detaljer kring, men som vi vill gärna meddela idag att med en socialdemokratisk regering, då sätter vi fokus på innovationsfrågorna. Tackar! Vilka förslag hoppas du att det här rådet kan komma fram till? Ja, det är ju lite tidigt att säga det eftersom det rådet ska fundera på. Vi vill utveckla dialogen med näringslivet och med forskarna, som jag sa, och de fackliga organisationerna. Men de områden som jag nämnde är ju viktiga. Forskningsområdet exempelvis. Men en innovation, det är viktigt att tänka på vad en innovation faktiskt är. Det är någonting som fungerar på marknaden. Och då är det egentligen så att vad det handlar om är att omvandla kunskap, idéer som jag har i huvudet till någonting som går att sälja på marknaden eller någonting som fungerar på marknaden om det är en produktionsprocess. Och det är den kedjan som vi politiskt också måste stödja på olika sätt. Det kan handla om riskkapital för att se till att du orkar utveckla en prototyp, orkar starta ett företag och ta det till ett växande företag. Men det är också kompetens i lite olika former. Och det är precis den utvecklingskedjan som vi bättre måste stödja nationellt för att det ska fungera också lokalt och regionalt. Du sa att rådet ska vara koordinerat, det låter som att rådet ska vara operativt. Eller ska det vara ett annat förslag? Regeringen som fattar beslut, men rådet ska naturligtvis diskutera vad är det som vi ser tillsammans behöver göras. Näringslivet, de fackliga organisationer, akademin, vad ser vi behöver göras på forskningsområdet, på utbildningsområdet.